Okej, vi ska räkna 10 potenser. Kom ihåg att när det handlar om subtraktion eller addition så har vi inga lagar som vi ska följa. Vi måste helt enkelt räkna var för sig. Så 10 upphöjt till 4 är ju 10 000. Subtraherar med 2 upphöjt till 3 är ju 1 000. Subtraherar med 10 upphöjt till 2 är ju 100. Så du har ju 900. Nej, 9 000 menar du. 10 000 minus 1 000 är 9 000. Så har du 8 900. Men däremot när det är multiplikation, då adderar vi samma bas. Om vi multiplicerar exponenter med samma bas så adderar vi exponenterna. Så här skriver jag 10 upphöjt till 6, adderar med negativ 1, adderar med negativ 3. Det är samma sak som 10 upphöjt till 6, minus 1, minus 3. Då har jag 10 upphöjt till 2, då är det 100. Om jag skulle skriva den här i grundpotensform så är det 8,9 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Okej, nästa. Då har vi där uppe nu då, så har vi 10 upphöjt till 4, addera med 3 genom 10 upphöjt till negativ 2. Och när vi dividerar exponenter med samma bas, kom ihåg att vi pratar om samma bas, det är, då subtraherar vi exponenterna, så har vi 10 upphöjt till 7, 4 plus 3 är 7, subtraherar med negativ 2. Då har vi 10 upphöjt till 7, addera med 2 istället denna gången. Så har vi 10 upphöjt till 9, alltså 1 miljard. Då har vi här nu då. Då har vi 10, exakt samma som C, minus 5, addera med negativ 2 och sen subtraherar vi. Vi gör det sen. 10 upphöjt till negativ 7. Så har vi 10 upphöjt till negativ 7 genom 10 upphöjt till negativ 7. När täljaren och nämnaren är lika, då är det 1. Men om vi ska använda den här lagen, vi kan också skriva att det är 10 upphöjt till minus 7 minus negativ 7. Som ger oss 10 upphöjt till negativ 7 plus 7 och det är 10 upphöjt till 0. Så alla tal upphöjt till 0 är 1 enligt här. Så svaret här är 1. Så 10 upphöjt till 0 är lika med 1. Ser du klart och tydligt här. När täljaren och nämnaren är lika, då är det hela tiden.